Jocke och Martin, ni har precis valts in i Riksförbundsstyrelsen. Hur känns det här? Ja det Martin, vad ska vi säga? Det känns oerhört spännande kan vi säga. Ja det känns väl som att utan att låta för kaxig, nu är det lätta gjort. Nu det gäller att leverera också. Tydligen har folk stora förväntningar på oss. Vad är det för förväntningar? Ja naturligtvis är det att vi ska försöka åstadkomma någonting bra för svenskt gröna näringar. Det är väl det som är de stora förväntningarna. Sen om man ska sammanfatta det ännu mer, det går ju att bryta ner i hur många delar som helst. Så att jag förstår att vi kommer att ha ett gediget jobb att göra. Men Jocke, vad tänker du kring din plats i styrelsen? Vad kan du bidra med? Jag tror att jag kan bidra med att jag är en tänkare som tänker i väldigt många steg väldigt långt fram. Jag har en väldigt stor respekt för andra människors tankar och idéer. Teamkänsla. Det är väl kanske en sak som jag känner väldigt starkt för och jobbar för i en styrelsearbete. Ja, jag resonerar ungefär likadant som Joakim. Alltså, i en sån här styrelse så är det, tror jag, inte läge att driva några egna frågor i absurdum, utan det handlar mer om ett lagarbete. Att försöka komma till ett gemensamt beslut som är så bra som möjligt. Och det tror jag vi båda faktiskt kan bidra till. Det är nog sådana personligheter. Stämman börjar ju för lite drygt 3 timmar sedan och motionsbehandlingen kommer ju börja först imorgon. Vad är era tankar och förväntningar kring stämman idag och imorgon? Ja, nu väntar vi på att ska lyssna på jordbrukskommissionären Phil Hogan. Och det ska bli spännande att höra vad en sån höjdare har att säga förstås. Motionshanteringen imorgon, det blir åka av. Det är väldigt många motioner på kort tid, så det gäller att välja sina inlägg med omsorg, tror jag. Dalarnas motioner, hur tror du det kommer gå för dem? Ja, men vi är ju generellt sett ganska nöjda med de svar vi har fått. Vi kommer eventuellt ha några randanmärkningar och sådana saker. Men generellt är vi ganska nöjda med svaren. Kan du snabbt bara ge en återblick vilka motioner vi har? Ja, vi har ju en om skogsfrågorna, en angelägen fråga. Och där är vi nöjda med svaret. Vi uppfattar att man faktiskt är på rätt väg i arbetet med skogspolitiken. Och mycket återstår, men vi ser väl ändå att det är på rätt väg. Och tillbaka till Riksförbundsstyrelsen, när kliver ni in i det uppdraget? Ja, det gjorde vi nyss egentligen. Ja, det är nästa vecka. Vad är det första som kommer ske efter att ni har blivit valda nu? Ja, vi har blivit fotograferade, så jag har inte hunnit få kaffe ens. Men sen är det ett möte om en vecka, en och en halv någonting då. Ja, en och en halv vecka. En och en halv vecka i Stockholm, det är 2 dagars möte. Och då får vi komma ner dagen innan och lära oss allt vi behöver kunna för att kunna vara med på full fart så att säga dag efter. Vad kan man göra då om man vill vara med här på stämman idag imorgon? Jag förstår inte alls vad du menar, Lovisa, att jag ska säga, men ja just det. Följ oss gärna på sociala medier, på LRF Dalarna, på Facebook, Instagram har vi det. Ja. Har vi något mer? Twitter? Nej. Jag är trötter på Twitter, som jag ska säga. Ja. Mm. Bra, tack. Då får ni njuta av kaffe. Ja, nu är det kört. Nu har de börjat kalla in oss.